Sådär mina följare utav dansbandsidan.com. Då är det dags att intervjua Terje Otacco alldeles strax, som är ansvarig för Terjes dansegala. Och det finns en hel del frågor som jag vill ställa Terje efter att 10-årsjubileet är över. Det var ju finalkväll igår på Playa del Sol, och jag tänker vi riktar blickarna ditåt gårdagskvällen, Terje. Först och främst vill jag säga hej. Hej, trevligt att få komma hit igen och samarbeta. Vi är glada här lite, Kristian, och så att vi har fått ett gott samarbete, och så vi blir lite avhängiga av det, för att vi samma hur god dansegala vi har, samma hur god artist har, så må det förmedlas ut till publiken så de vet om det. Och då har du gjort en kämpejobb för oss, Kristian. Igår, det var nästan så jag tappade hakan och blev lite rörd när det stod så mycket folk. Det stod nästan uppe vid gatan utanför Playa del Sol, och det bara kom mer och mer folk. Och ni hade 220 matbiljetter och de sålde slut. Ja, de var utsålt fort, och så innan så tror jag restaurangen klart att ordna en middag för cirka 30 personer extra. Så det var helt fantastiskt, helt fantastiskt. Det var väl i princip så mycket de kunde ta in igår på Playa del Sol? Ja, igår var det maximalt, och vi var väl över 300 gäster totalt. Och det är nog länge, länge sedan att det har varit slik antal publikum på Playa del Sol. Så vi snackar om kanske ett tio år tillbaka. Det här var fantastiskt. Som sagt, dansegalan har inte bara varit på Playa del Sol, den har också varit på Baia Playa i hela 4 dagar. Och även 2 då, som sagt, på Playa. Om vi riktar blickarna mot Baia Playa, hela konceptet där, hur kändes det? Ja, jag var ju väldigt spänd på förhånd, för att vi måste ju flytta ut ifrån den parken där vi arrangerade sista gången. På grund av att någon kineser har tagit över och köpt platsen och ödelagt det helt, och så måste vi prova att finna en ny plats. Och här nere på Gran Canaria nu så har det kommit så pass stränga restriktioner i förhåll till musik och ha öppen vindu och öppna dörrar. Så det var inte så väldigt enkelt att finna en ny plats. Så jag brukte 3 veckor i november, och dagen före jag skulle resa hem så fick jag en avtal med Baia Playa, och de som har jobbat och äger där och drivaren har gjort en god jobb emot oss, och vi var väldigt spänta om det lokala där ville fungera, och vi syns att det har fungerat väldigt bra över förväntning, men det är en del ting som vi måste tillpassa och göra lite bättre nästa år, hvis vi ska vara där med lite med ljud och lite sånt, så ska det bli en mycket bra plats. Och det har ju varit fantastiska artister på plats. Hur tänkte du, Terje, när du bokade artisterna? Det är många av de här artisterna som har varit med på din dansegala tidigare. Bland annat då Kikki Danielsson. Och ja, hur tänker du när du bokar dem? Är det fasta artister du har, eller hur tänker du framåt också? Nej, det är klart att många artister har varit med från det första året, och vi prövar att få tag i de mest flexibla artisterna, och, ja. och vi måste ta på överstille, och de menar att vi gjort både i Norge och i Sverige, men det är klart att det måste finnas rum för utskiftningar och förnying, och så vi ska se på det nästa år att vi kanske måste förnya oss lite grann och få att göra några andra ting också. Men det viktiga är att vi prövar att förnya oss. Det är ju väldigt många yngre dansband i Sverige nu som har gjort en stor inträden i Norge och blivit väldigt populär. Jag snackar bland annat om Donnes, Lars Kristers. Så det är många så, och inte minst gamla Mats Blad. Och så är det klart att vi måste se lite på vad vi gör nästa år. Det måste vi göra. Ja, och du har ju förnyat dig i år. Och ni som kanske tycker att det har varit lite samma. Jag menar, Rune Rydberg har inte varit här på ett tag. Tommy Mikkelsen. Och så att jag tycker att det har varit en bra blandning. Och sen så kommer jag då in och kör lite kramgåa låtar mitt på det. För det har inte varit så mycket kramgåa låtar. Utan då fick jag 30 minuter per kväll. Hur tycker du att det har funkat här utan att överdriva? Nej, jag syns det har fungerat väldigt bra, Kristian. Och du har gjort jobben din och har fått folk ut på dansegolvet. Och nej, det är det, Kristian, har fungerat väldigt bra, Kristian. Ikväll är det också en liten middag med alla artisterna. Ja. Avslutningsmiddag. De flesta reser ju hem imorgon. Ja, vi har haft bestånd så att vi har en kväll mot slutet av uken, att vi har samlats på en restaurang uppe här som heter El Senador, hvor vi blir cirka 60 personer, och vi äter god mat och tar lite god rödvin och mycket socialt, och
Så plötsligt kommer gitarren upp, så blir det någon som sjunger lite eller någon som håller lite taler och nej då, det är en många syns att det kvällen är väldigt viktig, och det är faktiskt många som reser en dag senare för att få med sig den kvällen, för den sociala kvällen och det är väldigt bra och vi trivs med det. Och nu till den viktigaste frågan som många utav er där hemma undrar. Terjes dansgala 2024. Hur tänker du där? Ja, vi är nog lite väldigt tidigt i planläggningsfasen, men det blir ju det samma tidpunkt nästa år från cirka 20 januari som vi har kört alla år, så att alla folk vet att Terjes dansgala det är från cirka 20 januari och utöver. Nej, vi ser ju på tar en plat med Baja Playa igen, och men vi ser också på andra möjligheter om det finns andra lokaliteter som är bättre än Baja Playa. Och vi börjar jobba lite smått med artister och vi får ju stadigt hänvändelser för artister som har lust att bli med nedover, både artister och det danseband, och så vi måste prova ta med alla samman för vi tar en riktig beslutning på vad vi gör. Men jag har en liten godbit att kanske i cirka 7. 8. november fram till hösten så önskar vi kanske att ordna en minidansgala här i Puerto Rico, en på Playa del Sol, och då har jag gjort en avtal med Donnes, så de är klara att komma över i november, så följ med på våra hemsidor på Utevents och följ med lite Kristian, han förmedlar ut det där, men det kan bli också en väldigt god happening i november, först på november månad. Är det något som är klart? Ja, jag har fått tillbudet från Donnes, så det är bara att jag prövar att göra en avtal med lokaliteter, så ska det vara klart. Donnes kommer på en söndag och reser hem på en torsdag, så det blir väl en kväll här i Puerto Rico, kanske måndag här, och så blir det kanske onsdag på Playa del Sol. Det var ju häftigt. Det var en liten bomb här som släpptes. Donnes är ju ett av Sveriges populäraste dansband, med Donne Laitila, kapellmästare i spetsen, som sköter bandet på ett utomordentligt sätt. Jätteroligt att Terje Otako har kontaktat bandet. Det tror jag kan bli riktigt bra, för Donnes har väldigt många fans som gärna skulle ta flyget ner hit för att dansa och roa sig. Jag har fått väldigt mycket folk som har förespurt om att ta med Donnes ner, och då kanske att vi gör det på måten, och så kanske blir det med på dansegala lite senare igen. Så kanske du och Kristian stoppar upp i november och blir med oss. Jag hjälper gärna till att sprida och göra reklam, ja. Så som jag har gjort denna vecka, med lite intervjuer och filmer. Och bli med och synga lite för oss, ja, också. Om man vill det. Ja, lite ödmjukt så ställer jag gärna upp. Så att det är roligt. Så. Jag har ju varit med Terje nu, det är femte året som jag är med här på Terjes dansegala. Och vi hoppas ju att det blir några år till åtminstone. Och det har ju fungerat bra. Ja, det har fungerat bra. Jag är väldigt ödmjuk och tacknämlig för det du har gjort, Kristian. Alla artister har gjort. Alla våra lydmäll och alla lydmänner och alla de som är med och hjälper oss omkring det. Så vi följer väl som artisterna säger att vi har blivit en stor familj ni här som är med och hjälper varandra och ställer upp för varandra och gör en bra jobb. Tillbaka till Donne, så regnar med att vi kan ha det klart cirka 20 februari. Kommer besked i februari angående Donnes om det blir något här nere då i november. Och sen då siktar Terje på att ha en dansgala runt den 20 januari 2024. Och har ni fler frågor så får ni jättegärna skriva till mig på dansbandsidan.com. Så ska jag förmedla dem vidare till Terje helt enkelt. Annars så kan man gå in på dansegala.ltd på Facebook och skriva ett meddelande där, för att det är Terje och hans son som sköter den sidan. Grattis även till 10-årsjubileet. Det blev precis så som du ville, och som pricken över i så blev ju också Torleif Torstensson hedrad igår på din dansegala, och det var ju fantastiskt. Jag filmade ju det och lagt ut med oerhört fin respons. Ja, jag syns den version Rune Rudberg gjorde av Gråt inga tårer igår, den var bara magisk. Det kom nog någon tårer, ja. Så att det känns jättebra. Rune har kört den låten två gånger och jag sjöng en låt som heter Krama mig igen. Och det är ju text och musik utav Torleif Torstensson. Och den sjöng jag på
Plädel såld den första kvällen. Och sen har alla andra artister på ett eller annat sätt gjort vad de har kunnat för att hedra Tolle. Och det blir säkert något, ett eller annat på middagen ikväll. Så att jag vill rikta ett stort tack till dig, Terje, och tack för en fin vecka. Tack detsamma, Kristian. Och som man säger, du har gjort en väldigt god jobb för både nordmännen och svenska och förmedla det vi gör ner här. Att, det som man säger, det kommer på det samma om vi har goda dansband, vi har goda artister, hvis vi inte klarar att förmedla ut till publiken. Och där, Kristian, nog en gång har du gjort en fantastisk jobb. Och nu kan ni börja planera redan nu. Alltså att det kommer bli en dansgala 2024 runt den 20 januari och en vecka framåt. Och det kommer bli, ja, typ här omkring i Puerto Rico, eventuellt då i Playa de Inglés. Så är det. Nu ska jag och Terje jobba vidare hela denna fredag. Vi har väldigt mycket att göra. Och sen så kommer jag att uppdatera alla sociala medier med massa fina bilder från veckan som har varit. Så tack till dig, Terje, och även till Trine och Lasse. Vi tackar, vi och Kristian. Så som Kristian säger nu, gå in på Ving SE och finn flygbiljetter och hotell till nästa år. Så blir det väldigt bra. Tack ska ni ha där hemma. Hej på er.